Kunden borde ha bett om ursäkt till Sanna och själv bekostat saneringen. Jag menar, nu tvättar man bort sexuella trakasserier. Det går inte bara skölja bort. Människor och samlen, icke guld och ädelstenar. Du har en finne. Mm? Du har en finne på kinden. Andra kinden. Mm. Ser du? Ja, det börjar alltid med att jag sitter i en fängelsecell med massa främmande människor som ligger överallt. Och på det här golvet så ligger det massa havs. Varifrån kom det här nu då? Han har inte sagt någonting om hans utseende. Skänken edra barn en kraft att bry